Ah, en mugg kaffe till frukost. Men, vad fan, vad är det här? Det är ju skitliten mugg. Det är inte ens något kaffe i, vad fan? Jag ska skjuta det där med hembiträdet. Hej, är du Bo Hult? Bo Hult, ja det är jag. Va? Ah! Vi står nu här vid Åkerby vägskäl. Där utvandrarna möttes för att senare utvandra till Amerika. Ska jag fråga någon? Hallå där. Hallå. Är ni på väg till Amerikat? Amerikat? Vad är det för dumhet det? Kan du inte åka till Amerika nu för tiden? Jaså? Nej, kan man åka till Amerika med så det är alltså jävla dumhet. Jaha. Då måste vi vara helt fel ute. Ja. Hota en liten mugg. Över till studion.